Här är Alfons dum. Han är 9 och dum och busig. Just nu är han pappa och ledsen, för det är kväll och han vill inte sova nere på gatan. Pappa kan i köket visa snart 9, men Alfons vill ändå inte sova. Snälla pappa, läs en saga. Pappa, pappa. Så för han är nästan aldrig pappa. Utan snäll för jämnan. Häst. Sen ger han Alfons en puss och släcker ljuset när han går. I dörren säger han, yeah. Och sov så gott. Men Alfons vill inte. Yeah. Han vill inte. Yeah. Alls. Nu kommer han ihåg. Han har ju glömt tänderna. Köp mera, bli jag kär. Celluliter här och där. Helt okej, men inga konken där.